than 11,000 people are now thought to have been killed in southern Asia after an undersea earthquake sent enormous waves rolling across the Indian Ocean. The quake measured 8.9 on the Richter scale, the biggest in the world for 40 years. Waves up to 10 meters high engulfed the coasts of many countries. At least 300 have been killed in southern Thailand, including some tourists, and hundreds of people are missing. Musik i stort liksom över hela världen just nu är på uppgång. Bara en sån grej att hon inte vann en Grammis istället för Satans Hammerfall. Alltså det kommer nog aldrig bli en ny trend. Det kommer inte bli en ny death metal våg för grindcore bandet. Man får hoppas på det, men det känns som att det är för extremt, va. Och nu är det dags att visa svenska folket vad grind går ut på, va. Ja!